Min Gappo. Idag blir det en recension utav Transformers Prime Deluxe Cliffjumper. Det här är hans enda leksak i Transformers Prime som han har märkt det ganska uppenbart i tanke på han dog i serien ganska snabbt redan på ett avsnitt. Återblivde som zombie i avsnitt 2 och så dog han igen. Och det är så tråkigt med tanke på hur han var så himla skön karaktär. Men vi fick reda på lite mer hans personlighet senare vid säsong 2. Vi är i avsnitt 17 tror jag det var. Där vi fick se Arcees förflutna. Där hur och han blev partners efter Tailgate. Ja, det visade sig snart att Cliffjumper egentligen mer av en pratkvarn. Ja, hur han betedde serien. Men jag gillar verkligen vad han gjorde. Han gjorde det på skönt sätt som möjligt. Och använda ord som en vapen. Och samtidigt, tja, hur ska jag säga, är lömsk på att använda orden. För att lura ut sina fiender. Ursäkta mig. Jag kommer från vår rundtur. Vet någon av er vart jag kan hitta Decepticon-basen? Vänta, har inte Starscream sagt något? Är på er sida nu. Fegisen Optimus Prime vände på kärran och stack. Lämna resten av oss autobotar och klara oss själva. Ja, det är kamratskap det, va? Jag är hellre med det vinnande laget. Så jag antog Screams erbjudande. Kan ni tänka er Primes min när det bara börjar regna Decepticons? Och jag med dem. Tro mig, jag vet allt om Starscreams plan. Vi kan vara vänner nu. Men nu ska vi ta en titt liksom lite på hans deluxeklassade enda leksaket. Tja, jag vet inte exakt vilken slags bilmodell det är på honom. Men jag tänker bara på Texas med sedan i tanke på hornen som sitter längst fram på motorhuvudet. Jag bara tänker på Texas med sedan. Tja, men han har en rätt okej bilmodell. Och han rullar på sådär bra. Ja, bortsett från ni kanske märker att del av hjulen här inte rör sig så bra. De sitter kanske så otroligt låst att de inte når till marken. Det är kanske beror på fötterna här som syns så himla tydligt. Men de går ju inte att torka in allt man försöker. Så man kan se att de får formet här under. Ja, hans vapen är att han har lite dubbelgång eftersom alla deluxeklasser var sin vapen, vissa ifrån serien, vissa extra fall. Så till exempel den här. Gör en väldigt bra fördel i fordonsform där han kan skjuta på sina motståndare hur som helst, till och med bak, så han är förberedd på allting. Allting med sitt laserkanon på taket. Ja, och det känns bättre än att sätta den här däremot. För där känns det irriterande, för där kan man skjuta framåt. Och då känns det irriterande med att det haknar till vapen här. Då skulle det känns lite bättre om det hade två vapen. Så det är tur att de är satt till så att han har minst ett vapen på taket. För då är han förberedd till alla attacker var som helst. Helst. Så jag gillar det sättet. Ja, men det är ganska tråkigt att han inte är med så mycket i showen. För annars skulle vi haft en bisantusgradering på honom. Men spelar roll. Vi går direkt på hans förvandling. Så, ja, vi kan börja först att ta ut hans vapen. Ganska snyggt gjort, eller okej, eftersom den ska användas även i robotform, men det är på en annat läge hur den ska komma se ut, så nu får vi se snart. Men nu ska vi ta till med hans förvandling till sitt robotform. Ja, jag kan säga så här, jag hade väldigt mycket problem med att få till hans förvandling i två saker. Och det var att när jag skulle få honom till robotform, då hade jag problem med hans armar att förvandlas. Så det är så mycket snurr på dem. Och sen när jag skulle få honom till fordonsform, då hade jag problem med hans
hans fötter och till och med benen hade jag problem med. Eftersom det var också väldigt så mycket snurrande på dem, så jag visste inte vart jag skulle ta vägen. Så mest nu för tiden, jag lyckas fixa problemet, men jag har bara mest problemet, det är hans tak. Eftersom den vill inte samarbeta med kopplingen här. Men hans förvandling ska vi gå direkt på benen, det första man gör. Och det är att försöka lossa dem lite grann. Så här. Man känner verkligen att hans delar här är väldigt mjuka på grund av förvandlingen ska bli. Så sen måste vi koppla loss taket. Så att det samarbetar. Hetar. Kom igen. Sådär. Ungefär sådär. Så det känns som lite bakskrot på honom. Så visst, varför inte. Sen ska vi vrida om midjan på honom. Så här. Så vi har honom på rätt ställning. Och vrida till hjulen på honom här. Så här. Båda två ska det vara. Tills de kopplar till sin steg här. Så funkar bättre. Sen ska vi vrida till fötterna så här. Och en böterna har en fördel att det ena vill fastna och samarbeta med den andra icke. Icke. Ibland de smålösa som bara det. Jag vet inte hur de har lyckats få till så delarna är rörliga på fötterna. Och det gör att han har potentiellt svårt att stå. Kom igen. Det här är så jobbigt. Men nu får taken få samarbete igen. Och nu ska vi se om vi kan få till han i sitt inarma däremot. Det är en annan sak. Så vi kan få loss motorhuvudet. Och det är så här i det här viset. Eller ja, vi kan ju strunta in här utan att lägga till det här nosättliga. Det där. Och sen så kommer huvudet upp. Men då ska vi sitta och vrida ut armarna en aning. Och då ska man, som ni ser här, sitta i hans hand. Och allt man gör för att försöka vrida till dem är att få upp anden så här. Och sen vickla ut den så att du får in hela den här armen synas på ett annat sätt. Så, och få till vindrutan. Och sen få till, kom igen, så här, vindrutan snett så här. Och då gör man detsamma med den andra. Till, vrid och vrid till rätt ställning och få fram armen. Så. Och nu kommer jag till det som jag hade första problemen var. Det är att få till vridning. Så mycket snurr och vrid som bara det. Så det är svårt att få till honom så. Nu börjar jag nästan armarna inte vi samarbetade i taget. Men nu tror jag fick till han en aning. Kom igen. Hänger så. Sen har vi cliffjumper här. Här. Väldigt, helt okej. Snygg gjort kan man väl säga. Men rätt okej. Bortsett från det här. Så lite metallskrot men spelar roll så är det mycket bryr sig om det. Ja, som jag sa. Han har potential och svår att stå. På grund av att delarna på benen är så himla. Ja. Så här. Hur ska jag säga. Rörliga. Så himla rörlig som bara det. Så han har potentiellt svårt att stå. Nu ska vi bara få till hans vapen också. Som, ja, i hans robotform så är hans vapen en lyxa. Alltså en slags laserpistol i fordonsform. Och en yxa i ett robotform. Om den någonsin kan samarbeta. För att den här yxan vill inte ens också samarbeta fullt ut. Nej, nästan så. Res upp den. Cliff, sitt still. Kom igen. Sådär ja, nu fick jag till den där vapnet. Ja men nu kan du snälla. Cliff, stå upp. Snälla.
Du kan ju snälla samarbeta för en gångs skull. Ska det ta så himla lång tid för dig att stå minst då när... Nella. Okej, jag får sträcka ut hans fötter då för hjälp. Jag stöd att ta en aning. Stå upp. Äntligen fick jag till han att stå till sig. Han säger, ja, nu ser ni, han är beredd på sin vapen, liksom. Hans selo runnar bra ut. Så man kan säga att han har en hel... Vi kan säga direkt, han har typ en hel gåcykel i fötterna. Så han har väldigt bra med rörelser. Ja, han har väldigt bra med rörelse, otroligt. Hon kan få till att yxan får hugga rörelse ordentligt. Så det är inte mycket visa eller förklara som man kan se här. Så man ser att han är väldigt beredd på allting, kan man säga. Även om han har problem att stå i en annan sak. De kunde ha fixat det där problemet. Och han har lite rörelse, i alla fall i huvudet. Men sen är det så att hans ögon har pipeliningen däremot, så hans ögon lyser. Faktum är att han är den första jag märker som har haft pipelining. Så här ögon lyser. Ja, vänta, så ska jag få till vinkeln på kameran. Så vi kanske får till att hans ögon lyser till sig. Kanske. Om vi får ett bra vinkel till att lysen igång. Nu ska vi bara få bort armarna i vägen. Ska vi få sin fokus här. Ja, ni ser. Ner. Hans ögon lyser. Väldigt häftigt måste jag erkänna. Han ser ut som att han är riktigt levande där i taget. Oh, han är okej, väldigt gjort för att vara hans enda Transformers Prime-leksak. Även om det finns kanske några andra versioner utav honom. Men Deluxe-klassen är hans bästa. Bästa däremot. Så mitt håll ska jag kunna säga heja så här. Först få till hans stående. Kom igen. Samarbeta med mig. Kom igen. Sådär ja. Så jag kan säga att han är väldigt rekommenderbar om ni har tur att få tag på honom. Även om han syns i vissa ställen som BR än så länge, som tur nog, som en av de första deluxe-klasserna som dök upp i landet. Så får se om ni får en bra chans att få ta på honom. Så det här är allt för mig. Så ses vi någon gång. Och jag kommer visa en bild på en storleksjämförelse på honom. Någon däremot. Så annars är det allt för mig. Hej då.